Lektion 1. Transferservice. Jag hörde precis att hotellet erbjuder en pendelservice till köpcentret, vilket är ganska bekvämt. Det låter fantastiskt. Hur ofta går den? Den går varannan timme, så vi behöver inte oroa oss för att hitta en taxi. Perfekt. Det ger oss gott om tid att utforska olika butiker. Ja, och vi kan till och med ta lite lunch medan vi är där. Det låter som en bra plan. Jag älskar att shoppa och prova nya restauranger. Jag också. Jag är spänd på att se vilken typ av butiker de har i köpcentret. Jag hoppas att de har några unika butiker. Det är alltid kul att hitta något speciellt. Definitivt. Dessutom kan vi ta oss tid och veta att skytteln kommer att finnas där när vi behöver den. Lektion 2. Tiden går. Har du märkt hur snabbt veckorna förvandlas till månader? Ja, det är häpnadsväckande. Ena ögonblicket känns det som att vi precis har börjat året och i nästa är det nästan över. Jag vet. Tiden går ganska fort, speciellt när man är upptagen med jobbet och livet. Det får dig verkligen att uppskatta de små stunderna mer, eller hur? Absolut. Jag försöker påminna mig själv om att njuta av varje dag istället för att bara rusa igenom. Det är en bra attityd. Ibland glömmer jag att sakta ner och njuta av resan. Det är lätt att göra, speciellt när livet blir hektiskt. Sann. Men när vi ser tillbaka är de där små stunderna det vi uppskattar mest. Exakt. Så låt oss se till att skapa några fantastiska minnen i år. Lektion 3. Sevärdheter som måste ses. Om du planerar en resa till Frankrike måste du absolut besöka Eiffeltornet. Åh, jag har alltid velat se den. Vad är så speciellt med det? Ja, det är inte bara ikoniskt. Utsikten från toppen är hisnande. Det låter otroligt. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara. Det är det. Dessutom är de omgivande trädgårdarna perfekta för en avkopplande promenad. Det låter härligt. Finns det några andra sevärdheter du rekommenderar? Definitivt. Louvren är också ett måste, speciellt om du älskar konst. Jag älskar konst. Jag skulle älska att se Mona Lisa personligen. Du kommer att bli förvånad över hur liten den är i jämförelse med hypen. Lektion 4. Pull-up-mål. Jag har funderat på hur jag vill förbättra min styrka på sistone. Det är jättebra. Vilka specifika mål har du i åtanke? Jag vill verkligen kunna göra fler pull-ups. Det har varit en utmaning för mig. Pull-ups är tuffa, men att sätta ett mål är det första steget. Exakt. Jag har startat en träningsrutin för att hjälpa till att bygga upp min överkroppsstyrka. Det är ett smart drag. Konsekvens är nyckeln när det kommer till styrketräning. Jag håller med. Jag har också tittat på instruktionsvideor för bättre tekniker. Det är en bra idé. Att lära sig rätt form kan göra stor skillnad. Helt klart. Jag är spänd på att se mina framsteg under de kommande månaderna.
Lektion 5. Anrikande traditioner. Har du någonsin upplevt en kulturell tradition som verkligen fått genklang hos dig? Ja, jag var på en lokal festival en gång, och det var verkligen berikande. Det låter underbart. Vad gjorde det så speciellt? Det var sättet alla samlades för att fira sitt arv. Jag älskar den känslan av gemenskap. Deltog du i några aktiviteter? Ja, jag provade traditionell mat och deltog till och med i några danser. Det måste ha varit så roligt. Jag skulle älska att uppleva något sådant. Du borde. Det ger dig en djupare uppskattning för kulturen. Jag tror det. Traditioner bär ofta sådana meningsfulla berättelser. Lektion 6. Paw Printed Adventure. Jag kan inte vänta på vårt utomhusäventyr i helgen. Det låter fantastiskt. Vi kan använda den tastryckta här, eller hur? Ja, den där är perfekt. Den är designad för alla typer av terräng. Fantastisk. Jag älskar att vara utomhus och utforska nya stigar. Jag också. Allt är klart för vårt äventyr och vädret ser fantastiskt ut. Det är fantastiskt. Jag har packat lite snacks och drycker till oss. Bra tänkande. En liten picknick kommer att göra det ännu roligare. Exakt. Det blir en rolig dag fylld med natur och god mat. Jag ser verkligen fram emot det. Det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Lektion 7. Ekonomiska bekymmer. Oroar du dig någonsin för pengar? Ja, det gör jag ibland. Det är ett konstant bekymmer för många människor. Jag kan relatera. Jag kämpar ofta med ekonomin, speciellt under tuffa månader. Det är utmanande, eller hur? Att balansera utgifter och spara kan vara svårt. Definitivt. Jag försöker budgetera, men oväntade kostnader verkar alltid dyka upp. Det är verkligheten i livet. Har du hittat några strategier som hjälper? Jag har börjat följa mina utgifter närmare, vilket hjälper mycket. Det är ett smart tillvägagångssätt. Medvetenhet kan leda till bättre ekonomiska beslut. Exakt. Jag lär mig att prioritera mina behov framför önskemål. Lektion 8. Målarutmaningar. Jag har arbetat med ett målningsprojekt och det har varit en hel resa. Det låter intressant. Har du stött på några utmaningar på vägen? Ja, jag kämpade lite med att få rena, raka linjer nära kanterna. Jag kan tänka mig att det är knepigt. Hur kom du över det? Jag tränade mycket och lärde mig att använda målartejp för bättre precision. Det är ett bra tips. Det måste ha gjort en betydande skillnad. Det gjorde det verkligen. Nu känner jag mig mer säker på mina målarfärdigheter. Det är fantastiskt. Det är otroligt vad träning kan åstadkomma. Jag är spänd på att se hur den sista biten blir. Lektion 9. Vekekenresor.
Hej, jag är verkligen i behov av en paus. Några idéer för vår weekendresa. Vad sägs om en tur till fjällen? Den friska luften skulle vara uppfriskande. Det låter perfekt. Jag skulle kunna använda lite tid i naturen för att ladda om. Absolut. Vi kan vandra, utforska och njuta av vacker natur. Jag älskar den idén. Dessutom kan vi koppla av vid en sjö eller ha en lägereld. Ja. Det skulle vara ett bra sätt att varva ner och få kontakt med naturen. Jag är redan exalterad. Låt oss börja planera vår resplan. Definitivt. Vi kan göra det till ett roligt äventyr fyllt med minnen. Jag kan inte vänta. Den här helgen kommer att bli fantastisk. Lektion 10. Avgångsdetaljer. Den är planerad att avgå om 30 minuter. Är du redo? Ja, jag är nästan packad. Finns det någon specifik linje vi behöver checka in? Jag tror att det finns en prioriterad linje för dem som har biljetter. Det är bra att veta. Vi borde bege oss dit för att undvika brådskan. Håller med. Det är bättre att vara tidigt än att riskera att missa vårt flyg. Absolut. Jag vill hellre ha tid att koppla av innan vi går ombord. Exakt. Dessutom kan vi ta ett snabbt mellanmål innan vi åker. Det låter bra. Låt oss se till att vi har allt vi behöver. Ja. Jag kan inte vänta på att vårt äventyr ska börja. Lektion 11. Sportdominans. Det är fascinerande hur sporter som baseball, simning och golf har dominerat den atletiska scenen genom åren. Absolut. Dessa sporter har en så rik historia och har producerat några otroliga idrottare. Intressant nog skulle Dietrichson alltid hitta ett sätt att utmärka sig i dessa sporter och visa upp sin anmärkningsvärda talang. Det är imponerande. Hans engagemang måste ha inspirerat många unga idrottare att fullfölja sina drömmar. Helt klart. Varje sport har sina unika utmaningar och att bemästra dem kräver mycket hårt arbete. Ja, och gemenskapskänslan i dessa sporter kan också vara ganska motiverande. Definitivt. Oavsett om det är att heja på ett favoritlag eller att tävla mot vänner, för det är människor samman. Och det är fantastiskt att se hur dessa sporter kan överskrida kulturella barriärer och förena människor från olika bakgrunder. Exakt. Konkurrensandan och kamratskapet är verkligen universell. Lektion 12. City Extremes. Att bo i en extremt hektisk stad med högt tempo kan ibland vara både spännande och överväldigande. Jag håller helt med. Energin är smittsam, men det ständiga stresset kan vara lite mycket. Och vi drabbas ofta av de extrema rikedomarna runt omkring oss. Det är fascinerande att se så mycket olikheter. Ja, det är ögonöppnande att se kontrasten mellan lyx och kamp i urbana miljöer. Det får dig verkligen att tänka på vad framgång betyder och hur det varierar för olika människor. Absolut. Det är viktigt att förbli jordad och komma ihåg värdet av empati i sådana miljöer. Helt klart.
Att engagera sig i olika samhällen hjälper oss att förstå olika perspektiv. Jag älskar det. Det berikar våra liv och gör oss mer medvetna om världen omkring oss. Exakt. Det finns så mycket att lära av varje individs berättelse och erfarenheter. Lektion 13. Shoreline Wonders. Visste du att det finns över 17 000 kilometer strandlinje rik på sportfiske? Det är otroligt. Det måste vara ett paradis för både fiskeentusiaster och strandälskare. Absolut. Med många stränder och småbåtshamnar finns det så mycket att utforska och njuta av. Det låter som en idealisk plats för en sommarsemester, fylld med sol och roliga aktiviteter. Ja. Kustlinjen erbjuder inte bara fiske utan också möjligheter till segling och vattensporter. Jag kan bara tänka mig att spendera dagen på en båt, omgiven av vackra vyer. Exakt. Det är ett perfekt sätt att varva ner och få kontakt med naturen. Och låt oss inte glömma de fantastiska solnedgångarna du kan se längs stranden. Definitivt. Dessa ögonblick kan vara riktigt magiska och värda varenda sekund som spenderas där. Lektion 14. Internetanslutning. Om vi kunde hitta en plats med en fungerande internetanslutning skulle det vara bra för våra planer. Jag håller helt med. En stabil anslutning är avgörande, särskilt om vi behöver hålla kontakten med arbetet. Exakt. Det låter oss balansera fritid med produktivitet samtidigt som vi njuter av vår tid borta. Att kunna utforska lokala attraktioner och restauranger kan dessutom förbättra vår upplevelse. Absolut. Det är fantastiskt hur teknik kan hjälpa oss att få ut det mesta av våra äventyr. Och låt oss inte glömma att dela våra erfarenheter på sociala medier. Det är kul att hålla vänner uppdaterade. Ja. Att fånga dessa ögonblick och dela dem omedelbart lägger till ytterligare ett lager på våra resor. Jag älskar det. Det skapar bestående minnen som vi kan se tillbaka på och vårda. Exakt. Att hitta den perfekta platsen med tillgång till internet kommer att vara vår högsta prioritet. Lektion 15. Chipchat-historik. Har du hört talas om spånen som används för raffinering och metallarbete genom historien? Ja, det har jag. Det är fascinerande hur de spelade en avgörande roll i utvecklingen av olika civilisationer. Flera armer konvergerade på Chipchat, som blev ett viktigt centrum för denna industri. Det är så intressant. Det är fantastiskt hur vissa platser kan påverka handel och teknik. Exakt. Efterfrågan på raffinerade metaller drev innovation och formade ekonomier. Och berättelserna bakom dessa framsteg är ofta ganska anmärkningsvärda, eller hur? Ja. Varje upptäckt medförde nya möjligheter och förändrade samhällen. Det är otroligt att tänka på vilken inverkan metallarbete har haft på våra dagliga liv idag. Helt klart. Att förstå denna historia hjälper oss att uppskatta den teknik vi ofta tar för given. Lektion 16. Memory Lane. Du vet, när jag tittar på mina fotografier kommer minnen att strömma tillbaka in i min hjärna. Det är en sån härlig känsla.
Fotografier har ett sätt att fånga ögonblick som vi annars skulle glömma. Exakt. Varje bild berättar en historia och väcker känslor förknippade med den tiden. Jag älskar hur en enda bild kan transportera dig tillbaka till en specifik plats och ögonblick i ditt liv. Ja. Det är som att återuppleva dessa upplevelser igen. Eller hur? Definitivt. Och att dela dessa minnen med vänner gör dem ännu mer speciella. Helt klart. Jag tycker alltid om att minnas våra äventyr när jag ser dessa bilder. Jag också. Det stärker vårt band och håller våra gemensamma upplevelser vid liv. Jag tycker att vi borde starta en klippbok för att bevara några av våra favoritminnen. Lektion 17. Tandkontroll. Jag gjorde nyligen en tandkontroll och det var en upplevelse. Åh, verkligen. Vad hände under ditt besök? Tandläkaren satte en pinne på min tunga och sken med sitt ljus i min mun för en grundlig undersökning. Det låter intensivt. Det är viktigt att hålla jämna steg med tandhälsa. Absolut. Det är lite obehagligt, men nödvändigt för att upprätthålla ett sunt leende. Jag håller med. Regelbundna kontroller kan hjälpa till att fånga upp eventuella problem innan de blir allvarliga. Ja, och tandläkaren gav mig några tips om bättre munhygien, vilket var till hjälp. Det är jättebra. Att lära sig att ta hand om dina tänder är avgörande för långsiktig hälsa. Helt klart. Jag känner mig alltid lättad efter en kontroll, att veta att allt är i bra skick. Lektion 18. Shoppingbesvikelse. Jag gick till butiken igår i hopp om att hitta några bra erbjudanden. Hade du någon tur? Ja, de hade några saker på rea, men tyvärr var ingen av dem saker vi behövde. Det är alltid en besvikelse. Det är frustrerande när du söker efter specifika föremål och ingenting passar. Exakt. Jag hoppades på att hitta några nödvändigheter, men det var lite av en byst. Jag förstår det. Ibland kan shopping vara mer problem än det är värt. Helt klart. Det är bättre att vänta och hitta exakt vad du vill ha istället för att nöja dig med mindre. Jag håller med. Låt oss hålla ögonen öppna för bättre försäljning eller kanske prova en annan butik. Definitivt. Jag tror att vi kommer att ha bättre tur om vi utforskar fler alternativ. Lektion 19. Lyckaperspektiv. Du vet, ibland fångar jag mig själv med en rynka i ansiktet, och jag undrar varför. Det är intressant. Det är viktigt att reflektera över våra känslor. Ja, jag gillar att vara lycklig, och jag strävar efter att behålla den positiviteten i mitt liv. Det är ett bra tankesätt. Att förbli positiv kan verkligen påverka ditt allmänna välbefinnande. Absolut. Jag är glad för det mesta, men det är lätt att låta små saker komma åt dig. Jag förstår. Det handlar om att hitta balans och fokusera på det som ger dig glädje. Exakt. Att omge mig med positiva influenser hjälper verkligen. Ja. Att dela goda stunder med vänner kan lyfta ditt humör. Jag tror att det är viktigt att odla lycka,
och jag letar alltid efter sätt att göra det. Lektion 20. Konferensplanering. Låter bra. Jag tror att det är viktigt för oss att ha ett produktivt möte i eftermiddag. Absolut. Jag bokar ett konferensrum åt oss så att vi kan diskutera allt i detalj. Bra idé. Att ha ett dedikerat utrymme hjälper oss att fokusera på vår agenda. Ja, och det kommer att tillåta oss att brainstorma utan distraktioner. Jag håller med. Det är viktigt att skapa en miljö som främjar kreativitet och samarbete. Exakt. Jag ska se till att rummet är utrustat med alla nödvändiga verktyg. Perfekt. Jag ser fram emot vår diskussion och de nya idéer vi kommer att generera. Jag också. Det är alltid spännande att utforska nya möjligheter tillsammans. Låt oss göra detta möte så produktivt som möjligt. Lektion 21. Viktigt att packa. Det är sant. Innan vi ger oss ut, låt oss göra en lista över vad vi behöver ta med oss. Det låter som en smart idé. Det hjälper oss att se till att vi inte glömmer något viktigt. Exakt. Jag brukar glömma små saker, och att ha en lista gör packningsprocessen mycket smidigare. Bra poäng. Vad tycker du att vi ska börja med? Vi måste definitivt packa kläder som passar vädret, så vi bör kolla prognosen först. Rätt. Och vi kan inte glömma viktiga saker som toalettartiklar och laddare för våra enheter. Ja. Det är lätt att förbise dessa saker, men de är avgörande för en bekväm resa. Vad sägs om snacks och drycker? Jag tycker att vi ska ta med oss några på resan. Absolut. Ett bra urval av snacks kan göra en lång resa mycket roligare. Lektion 22. Att vara sann. Du vet, jag har reflekterat över hur viktigt det är att alltid hålla vårt roder sant, särskilt när livet blir tufft. Det är så sant. Det finns så många utmaningar vi står inför, men det är hoppet och beslutsamheten som får oss att gå framåt. Precis, och det är otroligt att se hur många som har hållit kursen med oss och delat vår vision och drömmar. Jag håller med. Deras stöd gör en betydande skillnad och uppmuntrar oss att ta oss igenom de svåra tiderna. Hopp är en kraftfull motivator, eller hur? Det ger oss styrkan att tro på en ljusare framtid. Ja, och det är hjärtevärmande att veta att vi inte är ensamma på vår resa. Vi har byggt en gemenskap kring våra ambitioner. Absolut. Det är en påminnelse om att vi tillsammans kan övervinna vad som helst och uppnå våra mål. Och vi ska alltid fira dem som står vid oss. Det är de som inspirerar oss att fortsätta. Helt klart. Låt oss fortsätta att sprida det hoppet och positiviteten. Det är det som gör livet riktigt vackert. Lektion 23. Hårvårdshemligheter. Jag har hört att avokado och olivolja är fantastiska för att konditionera håret. Det är fascinerande hur naturliga ingredienser kan göra underverk. Absolut. De är rika på näringsämnen som ger näring till håret inifrån och ut, främjar hälsa och glans. Men hur fungerar de egentligen? Jag är nyfiken på vetenskapen bakom dessa ingredienser. Jo,
Avokado är fullproppad med vitaminer och fettsyror som hjälper till att återfukta hårbotten och stärka håret. Det är vettigt. Och hur är det med olivolja? Jag har hört att det kan minska friss och ge en härlig glans. Ja, olivolja skapar en skyddande barriär, låser in fukt och håller håret återfuktat. Det är otroligt hur något så enkelt kan ha en så djupgående effekt på vår hårhälsa. Definitivt. Dessutom är att använda naturliga produkter ett bra sätt att undvika starka kemikalier som finns i många kommersiella hårvårdsartiklar. Jag tycker att vi ska försöka göra en hårmask tillsammans. Det kan vara en rolig och nyttig aktivitet. Lektion 24. Wildlife Wonders. Har du någonsin tänkt på hur mångskiftande vårt landskap är, vilket ger livsmiljöer för så många otroliga däggdjur? Absolut. Det är fantastiskt att tänka på vilda djur som älg, storhornsfår och till och med grizzlybjörnar som frodas i sina naturliga miljöer. Och låt oss inte glömma karibu. De är sådana majestätiska varelser som strövar över stora avstånd. Ja, de förkroppsligar vildmarkens ande, och att se dem i deras naturliga livsmiljö är en hisnande upplevelse. Jag älskar hur varje art spelar en unik roll i ekosystemet och skapar en balans som stöder livet. Exakt. Att skydda dessa livsmiljöer är avgörande för att bibehålla den biologiska mångfalden och se till att även framtida generationer kan njuta av dem. Det är upp till oss att vara förvaltare av miljön och förespråka bevarandeinsatser. Jag kunde inte hålla med mer. Varje åtgärd räknas, och även små förändringar i vårt dagliga liv kan ha en betydande inverkan. Tillsammans kan vi öka medvetenheten och inspirera andra att uppskatta och skydda vårt vackra djurliv. Lektion 25. Mode Essentials. Du vet, jag skulle verkligen kunna använda ett nytt bälte och en plånbok. Mina nuvarande ser ganska slitna ut. Det är en bra idé. Ett snyggt skärp kan verkligen lyfta en outfit, och en snygg plånbok är alltid en praktisk investering. Har du några preferenser eller stilar i åtanke som du tror skulle passa mig? Jag tror att ett klassiskt läderbälte skulle vara tidlöst, och det går bra med nästan vad som helst. Det är sant. Och till plånboken, kanske något smalt och funktionellt, men ändå snyggt nog för vardagsbruk. Ja, precis. En plånbok som kan hålla alla dina kort utan att vara skrymmande är avgörande för bekvämligheten. Jag uppskattar dina moderåd. Det är alltid bra att få en andra åsikt när du handlar väsentliga saker. När som helst. Dessutom gör shopping tillsammans det roligare, och vi kan hjälpa varandra att hitta de bästa alternativen. Jag ser fram emot det. Lite detaljhandelsterapi låter som ett bra sätt att spendera dagen på. Lektion 26. Digital bekvämlighet. Jag har hört mycket om digitala boardingkort på sistone. Är de verkligen pålitliga för flygresor? Ja, de är ganska pålitliga och har blivit normen för många flygbolag. De förenklar incheckningsprocessen avsevärt. Det är jättebra. Det är så bekvämt att ha allt på telefonen istället för att fumla med pappersbiljetter. Absolut. Dessutom minskar det risken att bli av med ditt boardingkort innan ditt flyg. Jag är nyfiken, accepterar alla flygplatser digitala boardingkort? Eller är det fortfarande några som kräver papperskort? De flesta större flygplatser accepterar dem,
men det är alltid bra att kolla i förväg med ditt flygbolag bara för att vara säker. Det är vettigt. Det är viktigt att hålla sig informerad om de senaste resepolicierna för att undvika överraskningar. Definitivt. Att resa med mindre krångel gör hela upplevelsen mycket roligare. Jag är glad att prova det på vår nästa resa. Det känns som ett steg mot en modernare reseupplevelse. Lektion 27. Lägereldsminnen. Det är något otroligt speciellt med att samlas runt en eld och sjunga sånger. Det skapar minnen som varar livet ut. Jag håller helt med. Dessa ögonblick för människor samman på ett så unikt och innerligt sätt. Tänk bara på värmen från elden, ljudet av skratt och melodierna som fyller nattluften. Det är magiskt. Varje låt berättar en historia, och det känns som att vi delar en del av våra hjärtan med varandra. Exakt. Och de delade upplevelserna leder ofta till djupare kontakter och vänskap. Ja, det gör det. Det är en påminnelse om de enkla nöjen i livet som vi ofta tar för givna. Jag tror att vi borde planera en campingtur snart. Det skulle vara det perfekta tillfället att skapa fler av dessa minnen. Det låter underbart. Jag kan redan föreställa mig att vi sitter vid brasan, sjunger våra favoritlåtar och njuter av varandras sällskap. Låt oss få det att hända. Jag kan inte vänta på dessa oförglömliga stunder tillsammans. Lektion 28. Vegetariska alternativ. Jag upptäckte nyligen ett ställe som erbjuder vegetariska alternativ. Och det är en sådan lättnad att hitta bra val. Det är fantastiskt. Det är viktigt för restauranger att tillgodose olika kostpreferenser så att alla känner sig inkluderade. Absolut. Jag blev positivt överraskad av variationen de hade. Det var inte bara sallader, utan riktiga rejäla måltider. Det är fantastiskt att höra. När restauranger erbjuder kreativa vegetariska rätter kan det verkligen förändra matupplevelsen. Jag undrade, var kan jag hitta fler sådana ställen? Jag vill utforska olika kök. Du kan kolla lokala matbloggar eller appar som är specialiserade på vegetariska och veganska matalternativ. Det är en smart idé. Jag älskar att upptäcka nya ställen och prova olika rätter. Jag också. Låt oss göra det till ett mål att besöka en ny restaurang varje vecka. Det kan bli vårt lilla äventyr. Jag är med. Att utforska mat tillsammans låter som ett roligt sätt att vidga våra kulinariska horisonter. Lektion 29. Olympiskt arv. Det har varit mycket diskussion om OS och hur saker och ting har förändrats under de senaste decennierna. Ja, det är intressant att reflektera över rörelsens ursprungliga vision och om den fortfarande upprätthålls idag. Jag undrar om internationella olympiska kommittén verkligen följer grundarens plan eller om den har avvikit från sina rötter. Det är en giltig poäng. Andan i de olympiska spelen var menad att främja enighet och idrottsanda mellan nationer. Exakt. Ändå, med all kommersialisering och politik som är inblandad, känns det ibland som att det budskapet försvinner. Jag håller med, och det väcker frågor om framtiden för OS och vad det representerar. Det är viktigt att fortsätta diskutera dessa ämnen. De formar hur vi ser på internationell sport och samarbete. Ja,
Och kanske genom att dela med oss av våra tankar kan vi inspirera andra att delta i detta viktiga samtal. Låt oss fortsätta att utforska dessa idéer. Det är fascinerande att se hur historien påverkar nutiden. Lektion 30. Historiska tragedier. Har du hört talas om hela kungafamiljens tragiska öde under den bolsjevikiska revolutionen? Ja, den nyheten var för fruktansvärd för många att förstå. Det förändrade historiens gång dramatiskt. Det är svårt att tro att en så mäktig familj skulle kunna slås ner så snabbt. Absolut. Deras berättelse fungerar som en skarp påminnelse om maktens bräcklighet och effekterna av politisk turbulens. Jag undrar ofta hur annorlunda världen skulle vara idag om det hade blivit annorlunda för dem. Det är en tankeväckande fråga. Historien är fylld av ögonblick som kunde ha tagit helt andra vägar. Och det är viktigt att komma ihåg dessa händelser, eftersom de formar vår förståelse av samhället och styrning. Ja, att engagera oss i historien hjälper oss att lära oss värdefulla lärdomar som fortfarande är relevanta idag. Låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen. De fördjupar vår uppskattning för komplexiteten i mänskliga erfarenheter.